Lektion 1. Strandnöje. Är vattnet tillräckligt varmt för simning? Många barn lär sig simma på stranden och njuta av att leka i vattnet. Ja, det känns helt rätt. Att titta på barn som plaskar runt väcker så många glada minnen från min egen barndom. Jag vet vad du menar. Stranden är en underbar plats för familjer att skapa bestående minnen tillsammans. Exakt. Att lära sig simma i havet är en så viktig färdighet, och det är fantastiskt att barn har den möjligheten här. Säkert. Dessutom kan det vara så roligt att spela i vågorna. Det är som naturens egen lekplats. Absolut. Det uppmuntrar barn att vara aktiva och äventyrliga, vilket är fantastiskt för deras utveckling. Och låt oss inte glömma hur uppfriskande det känns att dyka i det svala vattnet en varm dag. Ja. Det är det perfekta sättet att slå värmen samtidigt som du njuter av naturens skönhet. Definitivt. Stranden är verkligen en magisk plats för både avkoppling och nöje. Lektion 2. Lägenhetsjakt. Vilken typ av lägenhet letar du efter? Jag hoppas kunna hitta ett rum som känns mysigt och välkomnande. Det låter härligt. Lägenheter med ett sovrum kan vara perfekta för att skapa ett personligt utrymme samtidigt som de är hanterbara. Exakt. Jag vill ha en plats där jag kan känna mig bekväm och hemma, särskilt efter en lång dag. Ja, och att ha en mysig miljö kan verkligen förbättra ditt allmänna välbefinnande. Vilka bekvämligheter hoppas du på? Jag skulle älska en enhet med bra naturligt ljus och kanske till och med en liten balkong för lite frisk luft. Det låter perfekt. En balkong kan vara en bra plats för morgonkaffe eller kvällsavkoppling. Absolut. Jag tror också att ha en närliggande livsmedelsbutik skulle vara bekvämt för dagliga behov. Definitivt. Att vara nära bekvämligheter kan göra livet så mycket enklare och roligare. Jag håller med. Jag är glad över att börja denna sökning och hitta en plats som verkligen känns som hemma. Lektion 3. Barndomsminnen. När jag var barn satte han en käpp på min tunga och han lyste sitt ljus in i min mun. Han såg ganska allvarlig ut när han gjorde det. Det låter som en upplevelse. Var detta under ett läkarbesök? Ja, det var det. Jag minns att jag kände mig nervös, men det var bara en rutinkontroll av mina tänder. Jag kan tänka mig. Dessa stunder kan vara skrämmande för barn, men de är viktiga för vår hälsa. Exakt. Jag tror att de tidiga erfarenheterna hjälpte mig att förstå vikten av tandvård. Ja. Det är avgörande att ingjuta goda vanor från en ung ålder, även om besöken kan vara lite skrämmande. Absolut. Nu uppskattar jag dessa kontroller och vikten av att ta hand om mina tänder. Det är ett bra perspektiv. Det är lustigt hur barndomsrädslor kan förvandlas till värdefulla lärdomar när vi växer. Definitivt. Dessa minnen formar vilka vi är och hur vi närmar oss hälsa som vuxna. Lektion 4. Mobilappsutveckling. Vi skulle vilja samskapa en ny mobilapp för vår målmarknad, eftersom det är en spännande möjlighet för oss. Det låter fantastiskt. Att samarbeta i en app kan verkligen engagera vår publik och ge dem användbara verktyg. Absolut. Det är viktigt att förstå våra användares behov och preferenser för att skapa något värdefullt.
Exakt. Att genomföra undersökningar eller fokusgrupper kan hjälpa oss att samla in insikter innan vi påbörjar utvecklingsprocessen. Bra idé. Feedback från potentiella användare kommer att vägleda oss i att utforma funktioner som passar dem. Ja, och det kommer också att säkerställa att vi uppfyller deras förväntningar redan från början. Vilka funktioner tycker du att vi ska prioritera? Jag tror att användarvänlig navigering och interaktiva element bör vara högsta prioritet för att förbättra deras upplevelse. Definitivt. En sömlös upplevelse kan göra hela skillnaden när det gäller att behålla och nöjda användare. Jag är exalterad över den potentiella inverkan den här appen kan ha på vårt community och hur den kan höja vårt varumärke. Lektion 5. Berättelsen om frihet. Det är fascinerande att tänka på den frihet hon har blivit. Hennes berättelse är ingen torr krönika av obskyra fakta från historiens dammiga bibliotek. Absolut. Hennes resa är levande och full av liv och speglar de kamper och triumfer som format hennes identitet. Exakt. Det är inspirerande att se hur hennes erfarenheter får resonans hos så många människor, vilket gör att historien känns relevant och levande. Ja, hennes berättelse talar till hjärtat och påminner oss om att historien inte bara handlar om datum och händelser, utan om verkliga mänskliga upplevelser. Verkligen. När vi engagerar oss i berättelser som hennes, kan vi få kontakt med det förflutna på ett meningsfullt sätt och förstå de lärdomar det ger. Det är så sant. Det uppmuntrar oss att reflektera över våra egna resor och de friheter vi ibland tar för givna. Ja. Genom att dela hennes historia hedrar vi inte bara hennes arv utan inspirerar också framtida generationer att fortsätta kampen för frihet. Absolut. Det är en kraftfull påminnelse om vikten av berättande för att bevara vår historia och kultur. Jag tror att vi genom berättelser kan hitta en gemensam grund och främja empati bland olika samhällen. Lektion 6. Laga mat tillsammans. Visst, kan du hacka löken åt mig? Jag har ett recept i åtanke som blir jättegott med dem. Naturligtvis. Jag kommer genast igång med det. Färsk lök ger alltid så bra smak till rätter. Det gör de verkligen. Jag älskar hur de kan förvandla en måltid, vilket gör den så mycket mer aromatisk och aptitretande. Absolut. Dessutom är det alltid roligt att laga mat tillsammans. Det gör att processen känns mer som en delad upplevelse. Ja. Det är ett bra sätt att knyta an samtidigt som du gör något produktivt. Vad planerar du att göra? Jag tänkte på en rejäl grönsakssoppa. Det är perfekt för detta kyliga väder. Det låter perfekt. Jag kan inte vänta med att njuta av en varm skål med soppa tillsammans. Jag också. Matlagning handlar inte bara om maten. Det handlar om att skapa minnen i köket. Exakt. Jag älskar hur måltider gjorda med omsorg kan föra människor närmare varandra. Lektion 7. Överlevnadsförmåga. De överlevde genom att jaga och samlas över hela kontinenten, även i ökenområdena där överlevnaden är utmanande. Det är otroligt. Det belyser motståndskraften och anpassningsförmågan hos dessa samhällen genom historien. Absolut. De var tvungna att lita på sin kunskap om landet och sina färdigheter för att hitta mat och skydd. Ja. Det är fascinerande att tänka på hur olika deras liv var jämfört med våra idag.
Säkert. Det får mig att uppskatta de bekvämligheter vi har samtidigt som jag respekterar deras fyndighet. Exakt. Deras berättelser påminner oss om vikten av att förstå vår miljö och vara kopplad till naturen. Definitivt. Dessa överlevnadsfärdigheter är tidlösa och kan fortfarande vara relevanta idag, särskilt i utomhusäventyr. Jag håller med. Det är avgörande för oss att lära av det förflutna och tillämpa dessa lärdomar i våra moderna liv. Bra sagt. Vi kan hämta inspiration från deras motståndskraft och lära oss att uppskatta våra resurser mer. Lektion 8. Resplaner. Definitivt. Jag har letat efter prisvärda flyg och boende för vår kommande resa. Det är jättebra. Att hitta bra erbjudanden kan göra stor skillnad i vår resebudget. Exakt. Jag vill se till att vi har tillräckligt med över för aktiviteter och upplevelser när vi väl kommer. Säkert. Det handlar om att balansera kostnaderna samtidigt som du kan njuta av allt destinationen har att erbjuda. Jag håller helt med. Har du hittat några lovande alternativ hittills? Ja, jag hittade några prisvärda flyg och ett fantastiskt litet hotell som är välrecenserat och centralt beläget. Det låter perfekt. Att vara på en central plats kommer att göra det så mycket lättare att utforska. Absolut. Dessutom ger det oss chansen att fördjupa oss i den lokala kulturen. Exakt. Jag är spänd på att se vilka äventyr som väntar oss på denna resa. Lektion 9. Kom ihåg hjältar. Han var en general och han talade mjukt och vördnadsfullt när han beskrev en stor hjältes död. Det slog alltid an hos mig. Det är ett gripande sätt att hedra någons minne. Det visar djup respekt för deras uppoffringar och bidrag. Absolut. Dessa ögonblick påminner oss om vikten av att känna igen hjältarna i våra liv, både förr och nu. Ja. Det är avgörande att fira deras arv, eftersom de inspirerar oss att sträva efter storhet i våra egna liv. Exakt. Deras berättelser är ofta fyllda med tapperhet och motståndskraft, vilket kan motivera oss under svåra tider. Jag kunde inte hålla med mer. Att reflektera över deras handlingar hjälper oss att uppskatta värdena mod och uppoffring. Verkligen. Det är en påminnelse om att varje generation har hjältar som formar historiens gång. Ja. Vi bör alltid sträva efter att lära av deras erfarenheter och hedra deras minnen genom våra handlingar. Bra sagt. Låt oss föra deras lärdomar framåt och inspirera andra att göra detsamma. Lektion 10. Fördelar med trädgårdsarbete. Det är det verkligen. Dessutom är trädgårdsarbete också en stor stressavlastare. Det är något terapeutiskt med att gräva i jorden. Absolut. Att vara i naturen hjälper verkligen till att rensa sinnet och föryngra andan. Ja. Att se växter växa och blomstra ger en känsla av prestation och anslutning till livet. Exakt. Det är givande att vårda något och se frukterna av ditt arbete, både bokstavligt och bildligt. Säkert. Trädgårdsarbete uppmuntrar oss också att sakta ner och uppskatta de enkla sakerna i livet. Jag kunde inte hålla med mer. Det är ett underbart sätt att koppla av från tekniken och återknyta kontakten med naturen. Definitivt.
Dessutom kan odla dina egna grönsaker också vara ett bra sätt att äta hälsosammare. Ja. Färska råvaror från trädgården smakar så mycket bättre än köpta i butik. Exakt. Det är en tillfredsställande hobby som gynnar både vår mentala hälsa och vår kost. Lektion 11. Jazz Legacy. Och Billie Holiday är inte längre vid liv. Men många stora jazzmusiker gör fortfarande intryck idag. Det är sant. Hennes arv fortsätter att inspirera nya generationer av artister inom jazzgenren. Absolut. Känslorna och djupet hon tillförde sin musik satt en standard som många fortfarande strävar efter att uppnå. Ja. Det är fascinerande att se hur jazzen utvecklas samtidigt som den hedrar rötterna som lagts ned av legender som henne. Exakt. Dagens musiker blandar traditionell jazz med moderna influenser och skapar något fräscht och spännande. Det är en vacker fusion. Jazz har denna otroliga förmåga att anpassa sig samtidigt som den behåller sin kärna. Säkert. Jazzens improvisatoriska karaktär håller den dynamisk och engagerande för både musiker och lyssnare. Absolut. Jag älskar att upptäcka nya artister och höra hur de tolkar jazztraditionen. Jag också. Det är en påminnelse om att musik är en levande konstform som fortsätter att växa och få resonans hos människor runt om i världen. Lektion 12. En hotellupplevelse. Robinson tvingades bo på ett färgat hotell och man trodde att det skulle finnas en större chans till säkerhet där. Det är en bedrövlig verklighet. Den belyser de kamper som många ställdes inför under den tiden för att söka grundläggande rättigheter och värdighet. Absolut. Ett hotell ska vara en plats för komfort, inte en påminnelse om segregation och ojämlikhet. Exakt. Det är viktigt att komma ihåg dessa historiska sammanhang för att förstå hur långt vi har kommit, men ändå hur mycket arbete som återstår. Ja. Berättelser som Robinsons påminner oss om den motståndskraft människor visade inför motgångar. Jag håller med. Det är avgörande att hedra dessa erfarenheter och lära av dem för att förhindra att historien upprepar sig. Säkert. Genom att dela dessa berättelser kan vi främja empati och medvetenhet hos kommande generationer. Absolut. Det är en kraftfull påminnelse om vikten av jämlikhet och rättvisa för alla individer. Bra sagt. Sådana diskussioner kan hjälpa till att inspirera till förändring och främja förståelse bland olika samhällen. Lektion 13. Shoppingtips. Låt oss se vad som fångar mig idag i butiken. Kom ihåg att tänka på designen och funktionaliteten hos de föremål vi behöver. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det är viktigt att hitta saker som inte bara ser bra ut utan också tjänar sitt syfte väl. Absolut. Ett väldesignat föremål kan verkligen förbättra vår upplevelse, oavsett om det är kläder eller heminredning. Exakt. Jag försöker alltid välja saker som är både snygga och praktiska, speciellt för vardagsbruk. Ja. Det är som att hitta den perfekta balansen mellan estetik och användbarhet. Vad hoppas du hitta idag? Jag letar efter några nya köksprylar som kan göra matlagning enklare och roligare. Det låter kul. En bra pryl kan verkligen effektivisera matlagningsprocessen och väcka kreativitet i köket. Definitivt.
Låt oss hålla utkik efter allt innovativt som fångar vår uppmärksamhet. Säkert. Jag älskar att upptäcka nya verktyg som kan göra våra matlagningsäventyr ännu mer spännande. Lektion 14. Att förstå vacciner. Ett vaccin kan förebygga sjukdomar genom att injicera personen med några försvagade bakterier som orsakar sjukdomen. Det stämmer. Det är fascinerande hur vacciner fungerar genom att träna vårt immunsystem att känna igen och bekämpa infektioner. Exakt. Vetenskapen bakom det är anmärkningsvärt, och det har räddat otaliga liv genom åren. Ja. Vaccination har spelat en avgörande roll för att kontrollera utbrott och skydda folkhälsan. Det är fantastiskt att tänka på hur ett enkelt skott kan ge ett så kraftfullt skydd för individer och samhällen. Absolut. Utbildning om vacciner är avgörande för att skingra myter och uppmuntra människor att vaccinera sig. Ja. Att förstå fördelarna kan hjälpa till att öka vaccinationsfrekvensen och förbättra de allmänna hälsoresultaten. Definitivt. Det är ett samarbete för att säkerställa att vi alla förblir säkra och friska i våra samhällen. Bra sagt. Att främja medvetenhet och tillgång till vaccin är avgörande för att bygga en hälsosammare framtid. Lektion 15. Hobbyer och intressen. Ja, jag älskar att måla och sticka på fritiden. Hur är det med dig? Det låter underbart. Jag tycker om att fotografera och utforska nya platser och fånga ögonblick när jag går. Fotografering är ett så vackert sätt att uttrycka kreativitet. Har du ett favoritmotiv du gillar att fotografera? Jag älskar att fånga landskap, speciellt under soluppgång och solnedgång när färgerna är så livfulla. De tiderna är magiska. Jag kan föreställa mig hur givande det måste vara att frysa de där stunderna i tiden. Absolut. Varje foto berättar en historia och väcker minnen av upplevelserna jag hade när jag tog dem. Det jag älskar med konst, oavsett om det är målning eller fotografi, låter oss dela våra perspektiv. Exakt. Det är ett sätt att få kontakt med andra och uttrycka känslor som ord ibland inte kan fånga. Bra sagt. Jag tycker att vi borde planera en kreativ dag tillsammans. Kombinera våra hobbyer för ny inspiration. Lektion 16. Livsmedelsbehov. Och lite bröd. Hur är det med dig? Jag behöver frukt, ost, yoghurt och lite snacks för veckan. Det låter som en bra lista. Färsk frukt är avgörande för hälsosamt mellanmål. Vad planerar du att skaffa? Jag tänker på äpplen, bananer och kanske några bär för variation. De är perfekta för frukost eller ett snabbt mellanmål. Bra val. Jag älskar att lägga till bär i yoghurt. Det ger en läcker och näringsrik behandling. Ja. Ost passar bra med frukt, vilket gör den till en perfekt kombination för en lätt måltid eller mellanmål. Absolut. Jag gillar också att ha några nötter till hands för en extra energikick under dagen. Det är en smart idé. Nötter är så mångsidiga och packade med näringsämnen. Vi har ett väl avrundat urval. Definitivt. Låt oss se till att ha allt vi behöver för att hålla våra måltider intressanta och hälsosamma denna vecka. Håller med. En bra variation håller oss motiverade att laga mat och njuta av våra måltider. Lektion 17.
kaos och ordning. Kraft är nödvändigt för att hålla tillbaka det kaos som orättvisor och det irrationella ofta för med sig i samhället. Det är ett djupt uttalande. Den belyser den pågående kampen mellan att upprätthålla ordning och att ta itu med ojämlikheter. Exakt. Ibland kräver det kollektiva åtgärder och starkt ledarskap för att främja ett rättvist samhälle. Ja. Det är viktigt att stå upp mot orättvisor, men vi måste också närma oss det med visdom och strategi. Absolut. Att balansera styrka med medkänsla kan skapa bestående förändringar och inspirera hopp. Jag kunde inte hålla med mer. Det är en påminnelse om att även om vi måste kämpa mot kaos, bör vi också främja förståelse och dialog. Säkert. Att delta i samtal om dessa frågor kan överbrygga klyftor och främja enighet. Exakt. Tillsammans kan vi arbeta för en mer rättvis framtid där allas röster hörs och värderas. Bra sagt. Det är vårt ansvar att bidra till den förändringen och stödja varandra i processen. Lektion 18. Att göra skillnad. Jag kunde inte hålla med mer. Tillsammans kan vi göra skillnad, särskilt när vi kombinerar våra ansträngningar och resurser. Absolut. Kollektiv handling förstärker våra röster och ökar vår påverkan på de frågor vi bryr oss om. Ja. Det är inspirerande att se hur samhällen kan mötas för att skapa positiv förändring och stödja varandra. Definitivt. Oavsett om det är genom volontärarbete, opinionsbildning eller helt enkelt att sprida medvetenhet, varje liten bit räknas. Exakt. Varje åtgärd, oavsett hur liten, bidrar till en större rörelse för framsteg. Jag älskar det perspektivet. Det är givande att veta att vi alla kan spela en roll i att forma en bättre framtid. Ja. Och att hitta likasinnade individer att samarbeta med kan göra resan ännu mer tillfredsställande. Absolut. Tillsammans kan vi övervinna utmaningar och inspirera andra att gå med i saken. Bra sagt. Låt oss fortsätta att stödja varandra och sträva efter positiv förändring i våra samhällen. Lektion 19. Laga mat tillsammans. Det är smart. Så, börjar du matlagningsprocessen nu? Ja, jag är sugen på att komma igång. Att laga mat tillsammans kan vara en så rolig och engagerande upplevelse. Absolut. Det är ett bra sätt att knyta kontakter och dela med sig av våra kulinariska färdigheter samtidigt som vi skapar något gott. Jag kunde inte hålla med mer. Dessutom är det alltid trevligt att njuta av en måltid som vi har lagat själva. Exakt. Har du ett specifikt recept i åtanke för dagens matlagningssession? Jag tänkte göra en pastarätt med färska grönsaker och en lätt sås. Det blir nyttigt och gott. Det låter perfekt. Jag älskar hur pasta kan vara så mångsidig och lätt att anpassa till olika smaker. Ja. Och det bästa är att vi kan anpassa det utifrån vilka ingredienser vi har till hands. Jag är spänd på att se hur det blir. Matlagning kan vara en så kreativ process, och jag kan inte vänta med att njuta av resultatet. Lektion 20. Klimatutmaningar. I dalen är den genomsnittliga nederbörden bara ett par tum om året. Det är också en av de hetaste platserna i regionen.
Det är ganska utmanande för alla som bor där. Det måste göra odling och underhåll av grödor otroligt svårt. Exakt. Bristen på vatten kan allvarligt påverka jordbruket och försörjningen, vilket leder till matbrist. Ja, och det är en stark påminnelse om vikten av hållbara metoder för att hantera vattenresurser effektivt. Absolut. Samhällen i sådana områden behöver förnya sig och anpassa sig för att överleva under svåra förhållanden. Det är fascinerande hur vissa människor utvecklar tekniker för att spara vatten och maximera det lilla de får. Definitivt. Dessa anpassningar är avgörande för motståndskraft inför klimatutmaningar. Det är en påminnelse om att vi alla har en roll att spela för att ta itu med klimatfrågor och stödja drabbade samhällen. Bra sagt. Tillsammans kan vi främja medvetenhet och förespråka hållbara lösningar för att skydda vår planet. Lektion 21. Paris exploration. Definitivt. I Frankrike måste du besöka Paris och utforska Louvren. Det är en skattkammare av konst och historia. Absolut. Louvren är ikoniskt och jag kan inte vänta med att se mästerverken som den rymmer, som Mona Lisa. Ja. Upplevelsen av att gå igenom dessa gamla hallar är som att ta ett steg tillbaka i tiden. Säkert. Jag är också glad över att upptäcka de mindre kända verken och den vackra arkitekturen på själva museet. Exakt. Varje hörn av Louvren har sin egen historia, och det är ett bra sätt att fördjupa oss i kulturen. Och efter museet kan vi promenera längs floden Seine och njuta av den parisiska atmosfären. Det låter perfekt. Charmen med Paris är oöverträffad, speciellt när du är omgiven av sådan skönhet. Ja. Jag ser fram emot att njuta av några läckra franska bakverk medan vi utforskar. Jag också. Det kommer att bli ett oförglömligt äventyr fyllt av konst, historia och kulinariska nöjen. Lektion 22. Kaffeval. Du kan välja mellan en fransk press, pour-over eller droppkaffebryggare. Varje metod erbjuder en unik smakprofil. Det är en bra poäng. Jag älskar hur varje bryggteknik helt kan förändra kaffets smak och arom. Exakt. Den franska pressen är känd för sin rika, fylliga smak, som många kaffeälskare uppskattar. Ja, och upphällningsmetoden ger mer kontroll över bryggprocessen, vilket kan framhäva specifika toner i kaffet. Rätt. Det är nästan som en konstform, där baristan kan visa upp sina färdigheter i att göra den perfekta koppen. Jag håller helt med. Och så finns det droppkaffebryggaren, som är bekväm för att göra större mängder. Absolut. Den är perfekt för morgon när du behöver flera koppar för att ta dig igenom dagen. Varje metod har sin charm, och jag tror att det verkligen beror på tillfället och humöret. Definitivt. Det är roligt att experimentera med olika tekniker för att ta reda på vad som passar din smak bäst. Lektion 23. Kanadensiska helgdagar. Den 1 juli är Kanadagen, en tid för att fira och reflektera över landets historia. Det stämmer. Det är ett underbart tillfälle fyllt med fyrverkerier, parader och samhällsevenemang. Absolut. Det är en dag då kanadensare samlas för att fira sin kultur och sitt arv.
Och sedan i september är det Leber Day, som hedrar bidrag från arbetare inom olika områden. Exakt. Labor Day markerar slutet på sommaren för många, vilket gör det till en tid för avkoppling och familjesammankomster. Ja. Det är intressant hur dessa helgdagar speglar Kanadas värderingar och historia. Säkert. Varje firande erbjuder ett unikt sätt att uppskatta de olika kulturerna som utgör nationen. Definitivt. Det är fantastiskt att se samhällen förenas för att fira och skapa en känsla av tillhörighet och stolthet. Jag håller med. Dessa högtider påminner oss om vår gemensamma historia och vikten av att fira tillsammans. Lektion 24. Produktvisning. Absolut. Det är en fantastisk plattform för att visa upp mina produkter och nå potentiella kunder effektivt. Det är fantastiskt. Att använda sociala medier kan verkligen hjälpa till att utöka din publik och öka synligheten. Exakt. Det möjliggör direkt interaktion med kunder, vilket kan bygga upp förtroende och lojalitet. Ja. Att engagera sig med din publik genom inlägg och berättelser kan skapa en mer personlig koppling. Säkert. Feedback från kunder kan också hjälpa till att förbättra produkter och skräddarsy erbjudanden efter deras behov. Absolut. Det är som att ha en konversation med din publik, vilket är ovärderligt för tillväxt. Jag är exalterad över att se hur detta tillvägagångssätt kan påverka mitt företag positivt och förena mig med fler människor. Definitivt. Det är en spännande tid att utforska nya vägar för kreativitet och anslutning. Jag håller med. Låt oss brainstorma några idéer för att få ut det mesta av denna möjlighet. Lektion 25. Politiska lösningar. Denna situation är fortfarande ett brott mot internationell rätt, och det kan bara lösas på politisk nivå. Det är en viktig poäng. Det betonar behovet av dialog och förhandlingar mellan nationer. Exakt. Att förstå olika perspektiv är avgörande för att hitta en gemensam grund och lösa konflikter. Ja. Det är viktigt för ledare att engagera sig i konstruktiva diskussioner för att främja fred och samarbete. Absolut. Politiska lösningar kräver tålamod och engagemang från alla inblandade parter. Säkert. Det är en påminnelse om att diplomati ofta är den bästa vägen mot varaktiga lösningar. Jag håller med. Samarbete kan leda till hållbara lösningar som gynnar alla. Definitivt. Det är viktigt för samhällen att arbeta tillsammans för att upprätthålla rättvisa på global nivå. Bra sagt. Förespråkande för fredliga resolutioner kan skapa en ringeffekt som inspirerar framtida generationer. Lektion 26. Kökslayout. Matsalen ligger i anslutning till köket, vilket gör det bekvämt att servera måltider under sammankomster. Det är jättebra. En väldesignad layout kan verkligen förbättra flödet i ett hem, särskilt när man underhåller gäster. Absolut. Köket har en spis och ett kylskåp, vilket är nödvändigt för att laga mat. Ja. Att ha dessa apparater i närheten hjälper till att effektivisera matlagningsprocessen, vilket gör det roligare. Exakt. Det är skönt att ha allt lättillgängligt när man lagar mat, vilket skapar en effektiv arbetsyta.
Jag håller med. Och en öppen layout kan uppmuntra till interaktion mellan kocken och gästerna, vilket bidrar till atmosfären. Definitivt. Det gör matupplevelsen mer gemensam och inbjudande för alla inblandade. Säkert. Jag älskar hem som prioriterar funktionalitet samtidigt som de behåller en varm, välkomnande känsla. Exakt. Ett genomtänkt utrymme kan förvandla matlagning och middag till en härlig upplevelse. Lektion 27. Vegetariska rätter. Jag vill testa några nya vegetariska rätter. Några förslag? Absolut. En av mina favoriter är en rejäl grönsaksröra med en blandning av färgglada grönsaker och en smakrik sås. Det låter läckert. Wokning är så mångsidig och kan anpassas utifrån vad som är i säsong. Ja. Du kan lägga till tofu eller kikärtor för protein, vilket gör det till en komplett måltid. Bra idé. Jag älskar hur vegetariska rätter kan vara både näringsrika och mättande. Exakt. Ett annat alternativ kan vara en linssoppa. Det är tröstande och fyllt med smak. Det är perfekt för kyliga dagar. Linser är en fantastisk källa till protein och fibrer. Säkert. Och glöm inte fyllda paprika. De är alltid en hit och ser vackra ut på tallriken. Jag blir hungrig bara jag tänker på det. Låt oss planera en matlagningsdag för att testa dessa recept tillsammans. Lektion 28. Politisk tal. Edward Kennedys tal vid Demokratiska partiets konvent 1980 var ganska effektfullt och minnesvärt. Absolut. Hans ord fick genklang hos många människor och betonade hopp och enhet under utmanande tider. Exakt. Han talade passionerat om behovet av framsteg och social rättvisa, vilket fortfarande känns aktuellt idag. Ja. Det är intressant hur politiska tal kan inspirera till förändring och motivera medborgare att bli mer engagerade. Säkert. Kennedys förmåga att få kontakt med publiken genom sina personliga berättelser gjorde ett bestående intryck. Definitivt. Det är de känslomässiga kopplingarna som kan ge stöd för viktiga saker. Jag håller helt med. Hans tal är en påminnelse om retorikens kraft när det gäller att forma den allmänna opinionen och politiken. Absolut. Det uppmuntrar oss att lyssna på våra ledare och hålla dem ansvariga för sina löften. Bra sagt. Sådana tal kan tända passion och driva kollektiva åtgärder mot en bättre framtid. Lektion 29. Positiva vanor. Det är vad jag skulle göra om jag kunde gå tillbaka i mitt liv. Faktiskt, jag tror att jag bara ska ta för vana att göra det nu. Det låter som en underbar upplösning. Att etablera positiva vanor kan verkligen förändra våra liv. Exakt. Det är aldrig för sent att börja göra förändringar som kan leda till personlig tillväxt och tillfredsställelse. Ja. Små, konsekventa åtgärder kan bygga fart över tid och leda till betydande förbättringar. Absolut. Jag har insett att fokus på en vana i taget gör det lättare att hålla fast vid den. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det låter dig helt integrera förändringen i din rutin utan att känna dig överväldigad. Jag håller med. Plus, att fira små segrar på vägen kan hålla motivationen hög.
Definitivt. Det är viktigt att erkänna framsteg, oavsett hur små, eftersom det uppmuntrar oss att fortsätta. Bra sagt. Låt oss stödja varandra i att utveckla dessa positiva vanor och dela våra erfarenheter längs vägen. Lektion 30. Hattshoppning. Ja, jag såg några coola hattar i en butik i närheten. De har ett stort urval som verkligen fångade mitt öga. Det låter fantastiskt. Hattar kan vara ett så roligt sätt att uttrycka personlig stil och lägga till stil till en outfit. Absolut. Jag älskar hur en hatt helt kan förändra känslan av det du har på dig. Ja. Oavsett om det är en ledig keps eller en snygg bredbrättad hatt, det finns något för alla tillfällen. Exakt. Jag tror att jag kanske skaffar en till sommaren för att hålla solen borta från ögonen samtidigt som jag ser moderiktig ut. Det är en bra idé. Dessutom kan en bra hatt skydda ditt ansikte från skadliga UV-strålar. Definitivt. Det är praktiskt och snyggt på samma gång, vilket alltid är en vinst. Säkert. Låt oss kolla in den butiken tillsammans. Jag skulle älska att se hattarna du pratar om. Låter som en plan. Att shoppa hattar kan vara ett roligt äventyr, och vi kanske upptäcker några unika fynd.